Orle, men annars välkommen att och cheers över alla fall inte jag kan för Rosse Kyrro vid det räkar så där det. Jorum, nu är Island efter till att det bratcho och dyster för gång. Hur ser han när han är där? Nej, när han är här är det inte gott. Det är helt absolut inte gott. Det är öliga spänt, men det är öliga nervösast. Ja, vad är det? Vad är nästa bench för dig? Jag vet inte. Jo, nej, jag vet inte. Jag vill öliga chatt, tror du. Visst, det är inte gånger, men jag tycker på att det är ett gånger. Jag vill chatt spelarna som väckna. Jag har alltid att höra att kämpa så väl för dig, att höra uppe på dig, jag blir föremåsare här. Ja, du har nu sett att du väntar att KAI vinner, men jag vet att du har inte ivast om du har hört till honom. Först har du till honom? Jag har inte hört till honom, jag har inte hört till honom. Jag har inte hört till honom, jag har upplevt sig efter. Är det faktiskt fel honom kanske, så... Jo, detta är mig på vi. Och hur får du sin enda? Han får att enda tro åkt till KAI. Jag väntar inte någon mål för att jag har gjort något till Christian. Men jag väntar att tro åkt till det. Hvorför ska du? Här verer Paul, Patrick och Johannes. Åh, det bara skickar så ut. Spektar skulden? Ja. Norr är inte. Jag tar långt sväck mot handen. Börja på att peka upp det här. Vad är det här? Smaka sälja! Öjla väl! Vi hade mars 16 var. Jag synner i 1000. Och klockan var 11. Där har ni. Och där jag går. Jag kommer. Gott är det. Ja, och gott är det här. Vi klär oss. Det tog det viktigaste. Du hoppar. Hej, hej. Hej. För att ja, vi har inlådande av Mitchell eller Jakob. Att det är bortspurning. Jag vet inte om det ska svära. För jag följer med Jakob. Ja, det syns så kjolt. Hittar inte en option överhuvud. Ronny, tror du en rättliga särskilt statistik vi har? Tror du inte, tar båda snarare, tror du inte ihop det att du har uppsäkstet och tappt och alla hinner som du har ihop det att ta här och inte tappt. Hur spelar det här till? Ja, nu var det inte tvärdöst, det är faktiskt 60 det inte jag säger. Och tar 60 när du har uppsäkstet och tappt alla. Det är tvärdöst när du i Europa League. Och så trutcher landskapsgardister i april-maj och en stäbadist mot KAI. Där sa jag inte, då jag var borster. Och alla hinner hävde sig. Och där har vi inte tappt. Och kvöj? Ja, men det är så inte bara ett spär. Där sitter jag på 60 var här upp som också en mock. Där har man börjat svär. Hej, hej! Tack! Så nice! Vi ser blocka att han blir sushi där. Det är alla vet. Tack så mycket. Okej. Blocka det då. Vad var någon nyhet där va? Och att passa. Ja. Han bara right. Ja. Nu får jag det där. Missa. Missa ropa så du måste om det ska bli spel. Ja. Och att så då. Norran fjörs vi dag, ja. Du är nekvar för att de är späntaste KFF-arna. Och jag är först och en gång vid Launa. Hur spelar det här till? Ja, det är av, jag kan säga. Jag fick strångt i november i fjol. Och jag märkte alltid det. Arbete och allt möjligt. Men det är att jag kom till fotboll. Det är glädje på tjejtan. Det är konkurrensmål. Det är alltså blåtsröste eller hjärsta. Och hur klarar jag sig vill jag vid? Jag vet inte vad det är. Jag blev från öliga spänt. Jag hugde efter när jag lustar i utvärpen för exempel efter Wuchinche och KAI så stod det nasystiskt ta en dag i sanchna. Nej, jo. Så jag får alla hånar nu och så blir jag sjukanmälda och missar på att jag missar några arbetsdagar. Tack om grytje. Så
Och du var så fylld jag vi har ju mannen från. Kvosse först du sa att kvosse först var fylld jag vi, eller kanske du var fylld jag vi? Ja, alltså jag plär jag fylld jag vi in i info, eller på salen. Jag plär jag pröva att hitta in i kömmarsen. Visst har vi strömt. Ja. Så var det kanske utvärst för Big Worst. Det var jag skiftade mittlen. Du måste bara lägga, du får säkert en god chippa som man sa, en äggsjögröna. Jo, det är glädje med Distin Lever. Och ta i Distin Lever gärna. Är Kari ta för hemma helt då? Jesus, jag tar hemma att vara. Ja, ja, ja. Vi har skall att vara. Ta med vara det. Nu må att vara. 20 år sedan, det är perfekt. Minns du att han dagen för 20 år sedan? Ja, det minns väl. Vet du om man kan få en lucka gående där ute? Ja, jag vant att han är bättre. Vi allt som är sjöna i här har en särskild uppgave i dag. Vi skulle ropa, syncha, trumma, klappa, skrala, flöjta, larma, så fler spelare kan med och tjossa lite när det är att det här God dag, Peter. Peter, han var förgermästare i 1902-1936. Han är en gammal hedgen och han är vi nästan till kvann ena som är utdist. Ja, är han, så pura visst. Peter Baldusson och Batchan Sera Baldvin. Det var bara det, bara linn på. Nu är det ju jag kommer via. Ja. Det är bara yngre och äldre. Det är det faktiskt märkliga rådjur. Ja, tryckte jag ett lag, så man borde vara nervös, men det är gick. Om det är gott tänkt eller ryggt tänkt, det tar du inte säga. Men jag finns det är spänt, men det är inte fjolter då, jag behöver släck. Jag tar vita, är du spänt i det? Jag är mega spänt, men jag vet att vi får vinna i det. Det var du? Ja, 2-1 på 16. Hur är du säker på det? Du är det vet att på 60 spelar fantastiskt i havn. Så att Kajerner har nerver och tar vidare komma till havnar. Och allt på spel. Den är inte spel i anlag. Och du är inte nerver? Jag har nerver men är äckligt avslappig den. Ferien. Och är du inte nervös om klatschingen som kommer? Nej. Så det var ju fyra dagen. Och det är roligt. Jag vet vi vinner. Jag är spridd att man vaknar den. Spel borsta med dig. Jag har Mörsk, fortell mig, hur du styr på att det här är en riktig vad jag gör? Jo, jag har alltid det. Blivit som att jag inte stressar en sån där, men jag har alltid gjort det att jag har biljetterna som inkräver om hända. Det har jag haft i flera år och jag har alltid det dejligt avstressat. Det är självklart oftast inte något annat, för det är fint när man har några praktiska uppgifter och också om annat. Det är för att man bara ska gänga och dräpa tog i, så jo, det är fint. Och men det är ju ett öligt organisatoriskt arbete som ska till för att få sig att kabalen kan gå upp. Ja, det är rymliga nek. Vi vet att det kommer nek för helt nek. Så vi gör det i arbetet av vägen att mer eller mindre brukar det här sätt upp som är till i Råbakko. Ta så att folk vill inte kroppsjustera i arbetet kommer in, men i alla matar har vi gjort begyringen och vi tryckar folk, eka tryckar folk och samarittum och sjukrabil. Man häver allt apparat igång. Har det alltid praktiskt och i mån sagt att kälja, men det här är ju drömmen änden uppe av Kappengarar. Det är alltid att det är en distor som ödlar var skrutsch efter. Självklart kan man säga att hej, kvar jag snarvar en tvärfull av en och så att vi kanske sover bättre i natt, men att få en sån distor som änden uppe av Kappengarar, det är helt fantastiskt. Det händer allt för sjolta. Det är 14 år sedan det hände senast, så det var en fantastisk dag vi har kunnat det alldeles till. Jag hoppas att det är det. Först och klara att njöta det? Vånande. Hej Paul. Hej. Jag måste köpa något bäst. Ja. Jag har tabletterna jag har sett. Tack. Varsågod. Du är 60 trots ju. Och i havnen. Ja, dejligt. Jag kan komma och klacka så. Ja? Ja, här östen är. Och vad säger du här norr? Jag vet inte. Jag har sett tabletter i kajat. Jag vet inte. Jag vet att här kommer en av de första 1000 som köpte här. Och här var ett gott liv i kajat. Bagarsjåren han underhållt och tätkör Karl Marsten och att det här var skojfot kajal. Och vad skulle vi, vad råkna tog vi ju det? 4-6 skor i övertygna. Simpel den. Det är ju som en godist. Ja, det är väl det. Hej, skojt, ja. Familjebås!
Det mörkt nog stundiga och det är det alltid så tydliga. Nej, vi blev en tvimma men det är en som helt särlig däver. Att tygen hon, varje gång kött och gång sant och sen så löjde det att det lovar. Man gläder sig och man spänter, men jag hade inte det i fjolter av några åkerna här. Inte på tammarna, det är inte en negativ spänning. Det är en positiv spänning. Vi är samman om det här och om jag löter så får jag det ut och levera. Och jag råkar vid att klockan är 5 tar hon inte rött efter. Så att de flesta jag åker. Så då handlar det alldeles om tecken utanför vattnet som ligger av vattnet om det? Det handlar först och främst om det som är av vattnet. Det är det som skulle vinna. Det som vi kunde göra till att vi kunde röna är att hjälpa dem så det är möjligt till att vinna. Och så att de nöker också så att de öjliga väl att hjälpa damerna och döma dyst. Tavade det snarare inte. Ja, tävlig halta. Vi ser vi ser en där som vi inte körde halta i rätt så hade han en färre vita att han borde just över. Som Jonas än fortäl mig nu. Klaksvishinkur sitter du i B6-skolen, spalt vi på Amon Leon och är högsungdomsvänner som är B6-skolen ute här. Hver är Gärsta en dag som är det? Gärsta är vänstermänna. Nej, man tolkar allt. Det är Bekvi Høyvåg och är högsungdomsvänner här, är Klaksvishinkur. Och jag ända finns ju locka mammorna och sonen som bor i Klaksvishinkur i B6-skolen hos sig. Så det är näck vi vunna, men korn är halter vi. Jag vill säga att jag är så politisk som är korrekt som jag kan är att jag vill en ordentlig gåandist och jag märker det sådana. Jag vill en vinnare oansett till att jag kan alltid tillgämma och vinna klackskingar som tar hungrande och efter sina morsarhetna 20 år så glädjast samfäcknes det vid tajman och vinner på 6-30 så är det olja dåligt. Det är kanske med all kvönt det, så det är dåligt att omgängas till vinnarar och vinnarmentaliteten, så jag vinner oavsett. Att det var politikersvärt, du sa att vi svär på spurningen, men vi ser så tacka distan, kanske råknar vi? Det var råknar en olja, vi har en jön om distan. Jag är vant till att det var taktiskt. Kaj är nog vi har någon jönlöjtje, men känner jag Michael rätt så är han rockna flera lojtjer fram och vet att ta först mot erfarenhet till stadväg 0-0 så är det inte gott nog. Spännande dyst. Jag vet i Sverige på nära spårning som spyrst. Jag vet inte snick vad han var. Men vännande kom han högre mal i dyst någon och jag tror inte jag säger för näck. Helst nöker kom vägen nöjst. Helst nöker kom vägen, ja. Gå han dyst. Tack och somlöjs. Det här var ofta där Kaj spelade i havn, så här var det ofta några tilltök. Lite lödsölj, kaffesölj och sådana. Så att det är näckas hemma som vanliga player, men det blev så att det är större och mer omfattande att det är folk. Ja, och här är näckas folk, eller också näck folk kommer nu. Jag kan ju tro att det heter med för djur. Ja, det är med, det är näckas största tilltök vi har haft. Det är en stig om det. Så det är ganska en gång alltid in i jobben. Nu räknar höstens inte så folk vill komma under tag. Och här kan man få en flövande kaffemål, en goda kakor och gott prat och en öl som man vill. Så det är alldeles sottligt. Men du är färdig nu i Karakai-keppen och blått slips och det hela. Hur är inte Karakai-blåsa? Vad är det hon? Nej, jag syns inte så allt på Tammad, men jag vill i Rönne Marskreda så väl som jag kan. Kan tippa dit att distra ända vi? Jag hoppas att du kursväder vi blir 2-8 i Karakai. Jag är 8-0. Jans Bjärsson löver från skåra. Det hoppar vi inte på. Han är... Ja, och Ella Niklasen? Ja, det har vi hoppat att alla här var en gåan dyst och det här spelar så väl som tar orka. Ja, vet du, det är allra bästa vid dysten jag tar med mamma säger.
Spännande. Spännande. Ja, det sov ju något. Jag sov ett la. Och klar tjej i morgon. Och det är inte vant till. Men det går som vi har sådana här klackskink nu. Jag har trakat sina badnadskrikor på 60. Paul Klett ska vi gitt att spela fotboll till er. Och Arne Flotten år. Hallå på. Nu, spänt ut listan. Allvarlig, Anna. Allvarlig. Fortell mig, du har ett pulsord och är med för att ha. Vad är vi nu? Du, nu är vi... ja, nu kom det akkurat 5, 2, 5, 8, 5, 60-tidigare resten, men... Ja, du mötte jag Jan, då var vi då först. Då var det först, ja. Men jag vet inte långt nu, tar man kommer upp med dagskåren här och så pratar för upp och så blir man spänt. Och en vanlig kvillpulsare, han är ja, en av utrustningen och största utrustningen. Det vill han lite säga, ja. Det är vi här om. Och så hattar för en näka väl upp. Det var inte, ja. Jakob, nu är det en halvtumme efter gott väl till han. Är du via kommit stämning? Ja, ja. Nu är man lika som kamplärare. Så man kommer i uniform och finns det rätt frisurerna. Vad skulle vi rockna vid? Vi råknar vid en öjlig intensiv dyste till det ena som vi prövs att sikra på. Jag tycker inte att vi är så gröda välspalter, så att det blir lite då väl att spela på bult. Bulten och vater, så bulten färdar kött, så vi har näckver och här är närdyster. Och i och med att det är som då är bäst halvt högt och kallt som vinner. Det här var det jag vet. Det fjäppar en ut av formöveren i Johan, men slips ju innanför. Det är en av oss i Alma. Ja, man var klar. Visst det är så man var lika som... Skifta hem, men ta tänkt att låta jag vaska här, så ska vi göra. Och här är kårdägaren i tjocken. Hej! Här är det stått. Här är det stått. Här är det gott. Med 60 spel så flott, flott, flott. Hej! Att jag får ta med den här för den. Man är inte Slantjern, da skulle jeg vøtlen. Hvordan har nervene dere da? Nervene kommer mer knuse. Jeg tar nekk mer rødligere enn ommen. Overa? Ja, det råkner vi. Du er en øyelig trofaste stål. Du er til alle distene, ja? Ja, vi er til kvantis som vi kan. Ja, og jeg vil alltid nerver på til trist. Men tepa der, så ganger det iver. Og vinner der, så er ommen glede. Ja, og til de som ikke vet det, så er det ommen i Johannes Bjerstad. Ja. Og det er jeg også medelig stolt over. Ja, det er ikke hva som helst. Nei, det er ikke hva som helst. Han er klar at så godt du er. Og jeg er ekvillig stolt over om han sier det. Og tar av alle klar at så godt du kan i linjen. Så to og alle vår har vært etter å lære alltid ved om og oppe. Åvare, ja, her er nek man kan lære alt her. Utlom for når så en øyla trofaste stål, Rona, det må man sige. Og hva er fyllt rævlig nek vi åkere hjemme. Og altså, og jeg atler familien ikke mer. Og det jeg faktisk bare er, med over en gemaleren, han er krasofen i snorskar vi, så han er ikke interessert av det. Mener du det? Slett ikke. Du måtte for øvne kan kunne smitte noe sint. Ja, ja, men alt kjæft ikke. Det er færre tantøyen der man var forelsket, og man kom fra et slag hverandre annen. Ja. Nå ligger han og sofen, du kan skal lorske han. Snorskar, og nå ytter han da hvis jeg kom når du tar av at han. Så gale er det. Nei, det er jo Lykke vi alt. Nei, han skammer seg. Det er lykke stående. Nei, han er akkurat lykke spetter som jeg etterpå til. Han kommer ikke vidt på en dis. Nei, men var så galt, så først du har sikkert sånne høyta døgnet at du kommer. Ja, bäst att du kvar i varsin kväll. Jag vill se om du vinner eller täpa. God tillfärre. Vi går som vittighet. Det är av stola för mig. Ja, det må man säga, Rona. Det är alltid att allt som följt sig bara synder vid KU. Det är vita att du är trofösning. Du känner dig som när KU. Ja. Det var det allt gång.
såg att du är så kall blåsa och här ständer själva det ombusa ridgen och ett åtta till. Helt man för skor där ju nä. Och henne nej han görsta. Hej han görsta. Ja. Vad ska jag säga där? Så ska du så tjöna klä om mig att man dyster. Här har man klämmat den då. Men till det minsta. Rona Arne släpper där. Du ska släppa upp att du finns där plus point att han vill trumma där. Att du har skrallat vid. Och jag såg ju kvarka malet. Det är akkurat fast han inte är med. Men du har ju det på släget här. Kan vi göra hur som dessen ända? Alltså, på en natt har jag allt ut att ringa till såg. Jaunlöker. Jaunlöker. Menar du det? Helt du det? Ja, ja. Men det är nog. Det är nog. Ja. Men det här lever man lov är inte färdligt. Det är det. Gå in oss och slära honom. Vi vet väl om jag gör det för. Det är inte Kaui. Det är det. Kaui, Kaui, Kaui. Det är så spännande. Det är så spännande. Hallå Bo, det långa, där är vi nu, fortell mig. Nej, vi är inte kommit så länge än. Vi är startat att gå i uppbyggda fasen som till sig att vi är på en år i fem års på grund av rörliga samröver. Det är inte lackare än Johan. Lackare än Johan, ja. Hur är det här för? I lötna. Rörliga samröver. Vi byter och knopp. Det är ju så kallt. Simpelt än, det är pura rörliga. Detta klarar vi. Jag känner löj, men vad säger den? Det är festligt. Det är ordentligt stort nu. Det råkade vi att hemma vi är ute vid fjöter så folk långt nu. Det ska inte komma fler rätt och samtidigt nästan. Klagsäkare av mannen sin sådana sig där. Med Malmån vid nummer ett. Christian Johansson. Så alltid att domaren för att vara klarer att sätta första bruxle. Köpte flöjterna och sända spelarna till strax av ett någon. Peter Lucien driver som syns till lötena. Oliver Niklasen sätter botten in i Brostein. Att det är Arne Skallar, ballball! Larry Reitman till Kaui! Toppklätskar! Men med den så stack Sjuffin och ballen och stängt igen. Vi hade någon i nätet. Om 5 minuter är färdig. Kaui och Anta Reitman. Och nu är målbräckan köper 36-31. Han skulle ha 2 mål nu. Ja, men detta var akkurat det. Och Kaui har varit det i sida med varna klackar i handen till Givin. Det här är inte gott med handen. Vi har grävats ner och värjer sig här i Lassled. Halta den tidningen nollet. Det kommer en fantastisk inlägg ur Vinstersuje och Pott är inne mitt för målet. Gryna läggt ut det färs. Sätt pannen ovan och sturtan iver i målsätta suje. Det är fantastiskt gott mål för Kaj här. Och som du nämner, Fribri 60. Det är som man får en vatan vötts och lovande kraft ner på den vägen. Jag har hört att suttja nu. Kan Kaj här nu köra? Färre att han halta av. Det är här, ja. Det är ju som går lite. Färre efter en mål, jag tror jag. Jonas Bjertal tar en frispark fram i Brostein och här är en kvar nummer Valese och så kommer skottet, det är 2-0! Semir Hatzibulic! Det är lite svårt att träffa för Olle Grön. Det är Olle Grön alltså. Knallar bosten i nätet! Det är 2-0 till Kaui! Och vi tar bosten i 6 minuter! Nu blir det något som är sinnerligt. Ja, men det är sexan där i fänkar vi buxen ner i omknöjning. Alltså, här är halv kärlek bergbart. Akkurat här som förr, det här inte kom ner i 28 första målet. Aja, kanske jag väljer bättre fyra, men jag ska täckas för att se mer. Sinter ut till högre. Bant innanför sexan med Linda, knalla till. Och som räcker för inte bjärka. Och nu kan man spela Tom Chayles burnigen. Är det ivr och färre? Ja. Ett gammalt engelskt citat säger: "There seems to be something wrong with our bloody ships today."
Det är en tjänstlig kväll där folk kniper luften på den här vägen. Det ska inte vara så här med Jocken i det. Christian, 2-0 att nå 90 minuter. Kan du säga till det? Ja, hej för svårt, men alldeles vi har haft vår chans att skorba på här. Jag trycker upp 6 att du har en gummiboll. Tar du upp en spoks nu? Nu är det mest med just det, men jag hoppas det gick så. Men kajaren är extremt händrar. Det säger man också tydligt, ja. Alltså, Tedder ska ha två så tjockt, man. Hej, du tar av allt det. Nej, faktiskt inte. Men vi har bästa liv i förrjum. Det har haft i allt här. Vi har haft två gärna blödningar. En klacksvuk mot skala och en två mot TB. Men jag har alltid dropp på det. Jag vet nu förra 2-0 och vill inte till FM. Mm. Men jag håller själv att besäkerligen har varit otroligt gott. Alltså, så tänker man till man och så har det åttna igår. Åttna Fritzberg in i Brostein, Chakwaui. Släpper in om där! Sköter! Oj, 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 oj! Här fann Kleiber att han sett att det var ett öjliga gott solo nummer till åttna Fritzberg. Han skor, ja. Ja, det var säkert det bästa tjejpen jag har, 8-0 i Fritzberg. Ja, men 2-0 nu och Sean, du först med oss efter att spela, så hur slapp igen, ett lagat? Är det näka som Michael Thomas ändå, så är det värja än Sirheim. Till den bara 2-0? Ja. Mm. Jag har ofta varit, jag sitter negativ med att Michael via det defensiva, men hicken du efter, det är höjla, det som han gör till det sista förra arna, fem arna. Han är BK i upplever en större fälla. Det är ett fälla som jag vet med att man kör ut nu. Kan du slå er, Christian? Tack för det, tack för det. Det är nödja vid KAUI, det som vi då har efterlöst undanfärna är att ta spela med fotboll. Det är alltid då som väl. Och det gör det där, och så har Tjota, och tar Tjota, och Tjota, och nu är det rätt in i Brostein. Och där blöva vi, och Eire i 26-tödvarna. Nu är det högre med in, och nu är det Sami Semir. Och tar Fintan, här är fotboll av Iveskottet nu. Och Finna bak en annan, Johannes till Johannes. Och så Semir, väl i fjärde, och hoppas över skallar, och han måtte färg i nätet mot 4-3-0. Och det är alltså för 26-tödvarna. Ja, totalt. Alltså det är att det funnits spel ut i höger så i bolten kommer halting rum. Jag hade inte bolten som är fristen med oss och den fjattar strång och hettar bolten. Zoom och förbjärka bolten detta i fyra. Backfyr förvönar en klack som inte attar här. Och Zoom och Storbräckar för er och för. Alltså det kom till 2-0 men det kom till för, ja, månande värre så här vid 6-0. Men det är gott för att kvar vi ger här vid 6-0. Det blir en 3-mal i Arnvitt för att hålla här. Det här var Öjlen här vid. Och i 2-0. 2-0. Ja, nu är det en 64 tom. Så, oj, och så är det att han får det ner! Nej! Han var bjärgare av strykande. Han var bjärgare av strykande och Kajan är här på vunnit bollen efter. Vi har Mulliga Lugas som finns av vad händer nu här. Och här tacklar Jonas och färre inkastet. Åh, hur lagar hash då? Vad säger du, Lego? Nej, här är kontrollastöden. Jag har alltid ännu gått svär. Att när 5-6 minuter så har aldrig Kaj haft dem här som spelade. Det har alltid. Jag hade sex haft en chans. Lars skott på mål så till 2-0 shit så att man åter. Det blev också kött. Ska ske i västägen men här tar kom vi kött hålla. Ja. Då fick han rätta gå och börja när som då är ordla sex att det som bara vägen och nu ska sex så här tre mål. Det skott vi har mött men hade en distro och allt kan det ske. Det tror jag som stannar hit. Det var alla vi i Nutschalfems. Det är nästa som minnas efter att ha det igen när akkurat nu i Hesund Döbon. Helt att det är något att säga för att färre marschar till efterlig klacksugar nu. Absolut, absolut. Det är extremt något att säga för Kaj som fälla och som för klacksugar som bor i. Alltså, det är svårt bara att snacka. Vi är en trödsens klacksingar i handen. Alltså, det är helt fantastiskt att klacksingar packar så väl om Kaj. Det är stått lite. Fjörde med åter färner, Kaj och frysparkar med Jörgen på 60-hållande och Tävler och skottet och första inte och så, alltså, Kajan tar gänga av vattnet någon här, Asper till. Det var så läckligt ut i att han var nästan med Jamien, Patrik Lanka i tid. Malmö Stas och Kanos, han brastade första inte. Ja. Ja. Wait there! Ja, man har tagit en bänk framme nu. Ja, vi ska som om vi ur hörs jag stämpla in till dysten och armar värde av. Så fattar två skott, bom bom, och så vattar för 2-0.
Och det är alltid bäst att den här halvlägen öliga näck att vi inte behöver inte komma fyra åken. Men Kaj ser ut att det här var distan akkurat här där vill jag ha den. Så här man är allvarligt till i halvlägen och i öron halvlägen. Men man kan se att det här är att på en måte är stort lite där vi är attack för 2-0. Hvis man vinner 3-2. Det här är ryska som kommer till i uppspelden till åken. Så vi får sätta i spattande till näkare chanser i behöver. Så här må aktan hända. Så vi kommer fram och att han sista treingen. Så vi ser bollarna färdna för. Ja, säkert. Benjamin Heinesen. Tvåte bollen in fyra och han vill skalla över fötta fötta. Och så stannar där närbollen och här var en kyrstan möjliga. Ja. För det där då mål. Oha och skräck. Hatta kunde väl det. Att det kom in att det just nu då. Ja, ja. Det är lite dåligt. Det är Benjamin Högsjömy. Lek med botten. För in i brosten med botten. Ja! Där är Jättronon. Och han får lagt han in fyra. Och så är Adner Fredriksberg. Oh, nej, nej, nej. Det här är vi tjur. Och han bränner så går chansen. Gjorde vi 20 minuter för när du sett nu. Och Jotan 2-0. Och så är det över. Och så är han just det. Patrik lovar det sant med Levitch blev pura laser och här kommer Malmö som med räck vi under Bjarka i dam. Stöd lovar det grytten. Det var grytten var det. Ja. Hoppne tar för Sparchem. Där är väl Malmö. Malmö är för akkurat hänt den här fyra och det blir hoppna Sparti med. Ja, men åtta väl och så ska ja, Mats för Luka tacka där. Det kör där. Harsten fyra. Och Baltelet, där är striken, det här var där vi... Jag vet inte om det är Eivir Kjolman, det kan vara det här med. Ja, det är Eivir Kjolman, och det är Eivir Protex, eller där vi bjärgar striken. Ja, efter hela kvaren, vi suttar bara att här har man Eivskott, här vittnar att det var en nörd, här har man Eivskott. Här blir Lenny Pavlovich strax på botten, han räcker fram i Einon, och så är det Pappfläskar, han skjuter! Och här var det där centimeter från Örkjätten, tror jag. Nyer tälligen ett mästarhöjde. Och så är det efter välfyrig här och tar för Brostein jump 60. Och tar på Frysberg. Han får Frysberg med en gittarstöv i halvmanan. Verer där. Patrik Gittla, Johannes Bjartalus skulle plocka ner till tröjden. Han har fyrt det här, gör vi detta? Hick. Patrik, Johannes Bjartalus. Oj, nej, nej! Tröj 0 till K. Oj! Hick, vad säger du? Ja. Ja. Johannes Bjørstaløy vi er en perle opp i hoppet til 3-0 til Kaui og det er ikke et mål og deg. Nei, men vi sa det at vi vil ikke si Johannes, men vi så jo han en av her, og da plasserer han bolten snøkt på muren, og som sier vi til Johannes er teknisk spars, ligger bedre til Johannes han er bedre spars og teknikk ikke sånn en kraft som Patrik ganske det er Valdum som tar rett av mamma sparska, og Værnager Ivi Arend så, ja, jeg vet ikke om Værnager Ivi, men men en god mat för klaxingar och ska ha ända då bara det är inte så rätt att vara det ja. Men då tar snart rätt det tror ju noll nu slapper jag. Fantastiskt ja. Ja, ja. Framar sig nu? Yes, ja, helt sjö. Ja. Jag vet ju. Ja, ja. Vad var det? Nej, vad nu? Hur ska han närmare då? Där har han bättre. Men nu är förlåt ställ dig. Lägg jag bort den utan att han har sagt någon sån här kravanche. Ja, Mark Vigas är det ska hända något. Han ställer på ett trippar. Sövelia säger det. Kaui är åter av Förderska fotbollstiteln. Ja! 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 Vi ägnar med en halv med klacksynger där. Det är vad som är klacksynger. Det är det.
Jag har spelat så länge, så lätt lock. Tack för det. För det men hette det att det var på efter. Tjur här. Och så är jag har det beskrivet. Det är sånt som tar långt i allt klart sina Norge. Hur slags vi tar på efter så. Och allt är värt av det. Det är helt fantastiskt. Du säger det där på ju tjur, men det tar bara 8 minuter. Nej, det är svårt att vara 8 minuter. Det här var vi gott klara över. Men jag sa att det är bra och en gammal bygga. Till Lokko. Vad är du så för det? Glad med dig. Det var en felaktig insats där där, så vad säger? Vege, det går så. Eva Bultsson grat Lucci på Lucci hans kapgar. Vege. Det är så för banna viktigt det där. Och det såg ut att vara en gammal säger med och Lucci vem så såg det som Rojef. Räknar för han del. Vi ser Bultsson nu tumt du ska räkna så där. Så han det går minst 20 eller 5 minuter. Oskar, det var så. Det var så. Jag ska ett lucko. Ja, och går igång. Skulle det hända så måste vi det. Ja, vi blir. Ge det. Det var det. Det var det. Det var det. Ja, vi ska vara säkra. Ja, kanske att det ser lätt ut, men alltså det här var alla spelarna är det knustor, men jag har aldrig sett knustor allihopa nu. Det är klart att fira detta förra morsan, vet du? Ja, så han. Det är bara en par klosk som ska till ikväll. Ja, ja. Och hur svärde det fira då? Jag vet inte. Och ska varsla ikväll detta, så jag vet inte vad jag ska köra nu. Du följer bara strömmen nu? Ja, jag kan spela nu. Jag ska lätt locka, Patrik. Ja, för det. Vad dejligt. Jesus. No. Det är till locka. Tack för det, tack för det. Ja. Och vad har känns det? Helt nydligt. Ja. Champagne. Jag fick det till att se så lätt ut idag. Ja, du får ta resten. Vi är bara kom in och gjorde sprang lite så ja. För dig som skorte målet ta hyllasen. Jag visste jag har en my store plätt i ers halvår. Har det varit ers största styrka, syns du? Ja, vi är, som du ser, så är bänken. Det kunde ha lika gott att få starta där också. Så vi är väldigt stor tropp. Men det som är väldigt bra är att alla är hell, ja. Nästan så att säga samma nivå. Och hur känns det att vara Färjas mästare? Det är nydligt. Det var vi känner bra på ikväll i hvert fall. Ja. Lycka! Tack för det. Det är inte riktigt det, nej. Det är också en agering när Inche Kau hjärtat är en lucka vid FN. Det är här att det är uppe på borden. Det är vår näkt bättre än vad vi var ju där till Rönns Nive. Det är lagt det igen. Det körde vi inte. Vi spade en grusen i en fyra hållag. Och Jörgen har inte kommit upp efter. Och här var det några möjligheter. Halvbert fick kvartchanser. Men tyvärr var det inte nog till att vänta. Just nu det är bara. Så fyrt och sätter skulder kvar i vinna och täppla i det och det skulder här åt Lockerby. Statistiken kör där, han det hette inte någon gör. Nej, alltså fyrt och sätter Reikan och tyvärr var det så i det. Jag är vana att Dävlen i det, han var extra positiv, men det var bara inte och här var det inte att göra. Hinvinnet, det är inte någon förfärdlig katastrof, vi kommer att nästa år. Det är inte livet där. Det är lika och det är så mycket gott att det är stäckligt att kombinera det. Thomas Lerwick, hjärtliga till Lokko. Jo, tusen tack för det. Hur ser Eida stand här som farmar nu? Ja, det är det. Jag har kört för det här nu. Jag rör det. Du höll inte mål? Ja, nej. Jag rör för det. Nu stannar jag där. Allt är Lokkas, 100%. Svåra tulledisnån. Pressen för Eivak Nolidscentern. Och så kämpar Erland såst. Han kör utan frysmatch. Fantastiskt alltså. Att det är som att han ändå som tittar har drömt om. Ja, allvarligt. Jag har sett 11 år farmar. Det är färdigt,
Nu är det här gårdjocken, nu är det 5. Och nu är det han, fantastiskt. Men titta, vad är det satsa? Vi blir just ner i Arn och Arn. Det har vi, fullt ut, det har vi. Alltså vi tar vann. Vi tar torra och vi tar tro på dem. Vi tar kämpa profilar in i mitten i pausen, men för skorrer det är bara ett år. Det är väl som att allt gånger ett bild för Jokon och vi är väl fyra grejer och vi kommer väl in i dysten och Ankersvägna får sett 600 under trusht och skåra kött och det ger att dysten kommer att gänga på akra premisser. Och du ser det själv, det kommer väl från början. Det tog bara 8 minuter så var det lycka som, ja det var inte läsligt men det var lycka vi. Ja, alltså en sån dyster han kan vänta kött så jag vill inte jag vill uppluta så men tar vi det framme för 2-0 och Statvex sidan också när jag var spel och tar alltid att en mynt börjar att tecknas där och där får jag blå trobel till 6 vi har kommit. Och just nu 17-0 har jag inte kommit ut, alltså på 6 är det en tar röjna eller jag tror att du får och kossar ja, näka tusen du inte hört i 4 har jag inte, men följt ut att det här var ett hemmalt att det? Ja, vi tossar vi akkurat om att det här och i håller inte någon, vi skulle stå i datter och inte smaka samman. Och det blev öliga luttla löter där faktiskt lätt jag inte trost. Och till alla tunna lurer är kontrollöp och vi får bra till rutterna till dem. Så det var öliga positiva om average. Fortell mig så, det är blivit förra mörsta i det. Det är tog som du i Klagsvåg och ja, det är tog som du 20 år och tog över passar du gärna tog in nu. Hur så kändes det där? Nej, det kändes öliga väl. Jag hade kanske inte kört lite upp för mig, det ständes mig bra. Jag är bara otroligt glad över vägna spelarna, alltså för jag var på så här och så vet jag hur snäggt det mest jag betyder i norra och tjön och för alla kajar. Och är det uppriktiga så otroligt glad över och stolt över att det nu är ett mest. Jo, du följt att du avgjort trusht att här och sån här linor ner, du att kaj har spänt på honom i år. Ja, det har lagt störst trusht av honom. Jag har inte följt att trusht innan huset så i felan, hon slett inte, men det är ett öjliga störst trusht utifrån. Och jag tror att det alltid är att spelarna har lost otroligt väl. Där spalt 8-8, där spalt vi axeln och nyrre. Fullständigt avslappade och kan se något om hur så störst det där är. Vi där vi tar fyra gånger så väl som vi behöver kunna. Vi har spalt nu utan dyster utan att ha haft. Och vi bröt inte själva någonting. Men det är bara som att säga att det är någon svärda sommar. Jag kan ska ta rutinera och mest rutinera. Ja, är en stor pass blir ganska de körda fick. Äntligen sett männen rätt upp. Ett ganska körda valde där rätt formation eller kallas vänner så här. Till nästa små ting som gäller. Men först och främst det är vi ska få in från början nu att det var tungt men mest jag var öra så shows till kvar för ifall det ska vi var ordla klara men det föll bara att ha varit totalt hänsra i och var klara att spela så finalen att Mark har gjort. Tusen takk for det. Og vi synes den til Jan. Hette Blåsen som kaj synes vann FM. Og et lukker vi sånn da. Takk. En 20 år gammel. Yes, takk. Hette ble en rettelig særlig damer. Ja, det er helt fantastisk. Altså, vi må bli så rørt nå da jeg flyttet hjem. Altså, det er vi da på Jesus nede i 20 år. Ja. Så det er noe helt særlig. Og nå rekner jeg sinter. Vi rekner ikke helt lukket til å gjøre det tante egen. Men sier roseren er han den samme igjen? Ja, det er helt sikkert. Da begynner jeg bare med tull i morgen. Og jeg halte vidt Norge er overført til akkurat det her. Så det er helt fantastisk. Du minns inte den dagen, Jakob? Nej, jag minns inte. Jag var 8 år gammal, så jag minns inte nu. Men det är man bestämt att jag har hållit särskilt för det. Och jag är lite bara för att gå i vattnavsfällaget. Och så vinner det äntligen FM-mötet. Titta vad som är vi i Flöver. Ja, det är otroligt. Det är en ålder rörande löta. Och jag har hållit att jag har skrivit in en akkurat de här. Akkurat vad det hände det. Och jag har hållit också avspärrande. Jag tycker att det är ägat så till det. Vi har hållit halva mösel i av 8 år vattnavsfällaget.
Lukas som tid just nog sagt att ni halva på 60 och känns det som så är så vet någon. Ja, jag hade fingra Ola Goa början och jag hade att jag som skrapt Ola den gråa och så får vi det ut genom målet till ända så ja ja, jag hade att ta upp på. Det var det absolut. Det hade ju snackare Lukas som är samt om att det hade varit uppe på en sier. Jakob så den rörande löta i annars så samt. Ja, det är helt säkert. Alltså jag måste ju ta den i trillaj nu där jag klämmer alla spelarna. Så det är något helt särligt. Ja. Helt fantastiskt, man säger. Ett av oss är så att du kan fortälla hvis du nu fasciner, Jakob. Ja, ja, helt säkert. Helt säkert. Du är en stolt familjesöva här. Ja, ja. We are the champions, my friend. And we Oh!